Henrik Alexandersson i Berlin här. I dagens podcast så kommer jag att fundera högt om det uppskruvade svenska samtalsklimatet, om demokratin och om civiliserat mänskligt umgänge. Svenska folket och Sverige som nation skulle vinna något oerhört på att slappna av en smula. Så här. Att människor har olika åsikter är bara bra. Det motsatta vore förfärligt. Men samtidigt skaver dagens allt mer ökande polarisering. I vissa delar av världen betraktas politik lite som fotboll. Antingen vinner man eller så förlorar man. Allt eller inget. Total seger eller total förlust. The winner takes it all. Men det är ju inte så demokrati är tänkt att fungera. I en parlamentarisk demokrati måste man ofta kompromissa och man ska komma ihåg att det alltid finns en politisk minoritet som inte får behandlas hur som helst. Den parlamentariska demokratin har massor av fel och brister. Men den är det civiliserade alternativet till att styra och göra upp med våld. Vilket vi ska vara oerhört tacksamma för. Just därför känns den ökande polariseringen och tribaliseringen i svensk debatt olycksbådande. En förklaring till att det har blivit så här är att svensk politik nu för tiden mer handlar om makt än om idéer och principer. För om allt bara kretsar kring vem som ska ha makten över alla andra då blir det lätt väldigt konfrontatoriskt, grinigt och obehagligt. En annan förklaring kan vara att allt går så fort nu för tiden. I en uppkopplad värld så har nyhetscykeln krympt från ett dygn till någon eller högst ett par timmar. Snabbt måste allt kommenteras, kritiseras och ställas mot sin motpol. För tidningar och mediehus som lever på klick så innebär detta att både tonläget och tempot skruvas upp. Vilket förmodligen bidrar minst lika mycket till det forcerade debattklimatet som att även vanliga människor nu också har fått en möjlighet att göra sina röster hörda på nätet. Sedan har vi den nya kränkthetskulturen. Allt ska övertolkas, hård dras och köras genom något slags hypersensibelt känslofilter i jakt på sådant som kan tänkas göra någon upprörd. Vilket ofta är att skapa konflikter som egentligen inte finns och att söka konfrontation i onödan. Vi människor kan faktiskt själva välja om vi vill bli upprörda eller om vi vill ha en mer sansad och konstruktiv attityd till saker och ting. Man ska naturligtvis inte behöva tåla vad som helst och man ska naturligtvis stå upp för sina åsikter. Men det blir bara tröttsamt för alla om man söker och skapar konflikter bara för att man kan, där inga konflikter egentligen behöver finnas. Vi skulle behöva lära oss att lyssna, även till människor som har en annan åsikt, för att förstå hur de resonerar och vad det är som driver dem. Annars så är det omöjligt att föra någon som helst diskussion framåt. Slutligen en förklaring till att Sverige har blivit ett så ängsligt och konfliktbenäget land kan vara att här bestäms mer av politiken än i andra länder. Här styr och ställer politikerna och deras funktionärer över mer av människors liv och av samhället i stort och smått än i de flesta andra länder. Så i Sverige kan människor inte välja själva inte göra så många egna val. Istället för att själva ha makten över våra liv så är vi beroende av vad överheten säger åt oss att göra. Vilket gör allt till politik i Sverige. Men om politiken bestämde mindre om människor fick större makt över sina egna liv om civilsamhället, marknaden och individen släpptes fria att utvecklas spontant och frivilligt då skulle saker och ting inte bara fungera bättre. Då skulle politiken även bli mindre viktig i våra liv. Då skulle människor få större möjlighet att leva sina liv efter eget huvud. Det är egentligen rätt uppenbart. Mindre politisk makt över människor minskar vårt beroende av de politiska besluten. Och då blir det inte längre så viktigt för en politisk supporterkultur att förinta en annan. Att leva och låta leva, det vore vägen till ett civiliserat samhälle.